Har ni svårt att få era medarbetare att nyttja friskvårdsbidraget? Kanske speciellt de som behöver det allra mest. Nyckeln till framgång är att genom enkelhet och inspiration få fler aktiva medarbetare för att skapa en hållbar och hälsosam organisation. Vi har det smidigaste och mest prisvärda systemet för hantering av friskvårdsbidrag och andra hälsoförmåner. Våra kunders medarbetare nyttjar friskvårdsbidraget i mycket högre grad redan efter första året. Faktum är att nyttjandet hos våra kunder ofta ligger på mellan 60-90%. Med ActiveWay behöver den anställda endast visa legitimation vid köp av exempelvis friskvård. Kvittoredovisning och utlägg försvinner och ni som arbetsgivare slipper all administration. Vill ni bli en mer attraktiv arbetsgivare och samtidigt göra det busenkelt för era medarbetare att faktiskt nyttja sitt friskvårdsbidrag? Låt i så fall ActiveWay bli er framtida hälsopartner.